Oj. Hej. Välkommen. Tack så mycket. Coolt barr alltså. Ja, snyggt hår. Mm. Tack så mycket. Du, vad heter nagelbärarkvinnan? Nej, jag heter Tess. Va? Tess. Tess. Mm. Tess Bengtsson. Tess Bengtsson. Är du en idol? Ja. Det känner jag. Du vill bli artist? Yes. Vad är det för låt då, va? Stay med Rihanna. Stay. Och sen så tänkte jag köra en vers från en rap, Nicki Minaj. Ja. Yes. Okej. Okay. Ja, men börja när du känner dig redo. Mm, absolut. All along there was a fever, a cold sweat hard-headed believer. I throw my hands in the air, said, show me something. He said, if you dare, come a little closer. Round and round and round and round we go. Oh, oh, now tell me now, tell me now, tell me now, you know. Not really sure how to feel about it. It's something in the way you move. Makes me feel like I can't live without you. And it takes me all the way. I want you to stay. Stay. I want you to stay. Mm-hmm. Så kommer Nicki Minaj. Hey. Spirit of Marilyn calling me audibly, bullish. She said that she would never leave, continued to tour to me, telling me to come with her underneath my comforter. And she brought a gun with her, pills and some rum with her. Took me on the balcony, telling me to jump with her. AM in a ghost bed, I ain't doing stunts with her. I ain't trying to beat that, haters wanna see that. Cause I got him Aggie, cause I win a gold like Gabby. Mm. Mm. Det är inte långt borta från att du låter lite som Nicki och lite som Rihanna, men jag hade hoppats på mer. Alltså. Mm. Alltså jag tycker att det är för mycket distans. Okej. Mm. Jag skulle vilja haft mer kött och blod och engagemang. Jag tror vi måste ta röst då. Faktiskt, det är det. Mm. Mm. Vi kan ju inte ge alla liksom 3-4 låtchans. Man har ju det här valet, man kommer in så där. Och du fick ju både sjunga och rappa. Mm. Och någonstans så tycker jag att rappen känns starkare än sången. Okay. Men runda. Om vi röstar så är mitt beslut idag i alla fall, då kommer jag säga nej. No. Oh. Mm. Mm. Jag röstar nej. Mm. Ja, det blir nej från mig. Jo. Mm. Och alltså frustrerande, men jag röstar också nej. Sjukt frustrerande. Mm. Mm. Alltså det måste helt enkelt vara mer Tess och mindre någon annan artist. Sen att du får inspiration från dem, det är en annan grej. Amen! Tack Tess. Jag fattar. Tack. Tack. Tack.